från och med 2018, jag lämnar allt skit som har varit, lämnar jag bakom mig 2018, för nu siktar jag framåt 2019. Känner jag livar upp stämningen här på sjukhuset? Här har du. Åh, tack. Nu kör vi! Hej allihopa och god morgon på er. Det har lät jättefel, men jag hoppas i alla fall att allt är super super bra med er. För att det är skitbra med mig idag, får jag säga så. Grejen är att jag har legat sjuk och jag har varit borta från YouTube. Grejen är så här att jag har legat dödssjuk. Alltså jag har tyckt så synd om mig själv senaste tiden. För att jag har haft halsont, jag har haft snuva, migrän och allting. Och därför har jag varit borta från YouTube. Men sen även har det varit allt med julen och traditioner och min anhöriga som är sjuk. Men idag är det den 31, nu måste jag kolla, 31 december är det idag. Och det innebär att imorgon är det 1 januari. Och jag ställde precis en fråga på på Instagram ifall ni vill att jag vloggar i natt, i och med att det blir liksom en bra start på 2019 att jag vloggar, i och med att vi har en familj. Vi har, alltså min svängliska just nu alltså. Grejen är att jag är nyvaken och ni ser, det är mörkt ute. Och jag måste bara säga det, för att det är många som bara, men hur länge är du uppe på nätten och så? Jag har vänt på dygnet. One more time. Jag har vänt på dygnet. Jag har sagt upp mig, alltså jag ska göra en life update. Jag har sagt upp mig på mitt tidigare jobb, eller det jag haft, ett av dem. Och nu har jag börjat jobba natt mycket mera. Så grejen är så här, jag försöker ju avdramatisera alla såna här stora högtider. Vi kommer prata mer om det här. Men klockan är helt enkelt jag vaknar klockan 4 idag, alltså 16:20. Klockan är nu 18:00 och jag ska sminka mig, äta lite och så vidare. Så tycker jag att vi ska gå igenom den här dagen som redan typ är slut, fast vi ska ju filma hela natten. Så jag tycker att vi kör igång med den här videon. Men är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så är ni direkt med i Gräddsbyfamiljen. Följ mig även på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför just YouTube-rutan. Så tycker jag att vi kör igång med den här nyårsnatten. Woohoo! Nu låter ju min mikro jättemycket i den här videon. Men i alla fall, skulle ni vilja att jag gör en video då jag typ visar er massa knep på hur man blir frisk? För att jag har legat sjuk nu i 48 timmar har legat sjuk. Och jag har gjort husmorsknep som jag aldrig gjort tidigare i mitt liv. Skulle ni vilja att jag gör en video på hur man blir frisk fort som jag har gjort nu? Jag har kämpat för att bli frisk. Och grejen är att jag tänkte att jag skulle ta några nu faktiskt. Men jag tänkte också att vi ska prata lite om det här med avdramatisera. För att julen, det var jättemånga av er som hörde av sig till mig i och med min julserie och frågade om julklappstips, för att det blir stressande. Och då berättade jag för er att jag gav en av mina tjejkompisar, alltså pommes frites. Jag gav henne 2 kilo frysta pommes frites i julklapp. Och då blev många så här, men shit, alltså julklappar är inte så, alltså viktigt, det är liksom inte, man ska inte stressa över det. Och det är det grejen är, att jag har alltid firat nyår uppe i min fjällstuga. Alltid, i hela mitt liv, i 18 år har jag firat i min fjällstuga. Det här är första gången jag firar nyår själv. Alltså jag tycker om nyår och sånt där, men jag tycker ändå att det är liksom så här, det är en dag, det är en natt, alltså jag är så nöjd över mitt 2018, så jag känner att jag behöver inte. Och jag vill ju såklart fira in det nya året med det som jag är bäst på, och det är jobba. Och grejen är att jag kommer stå i baren ikväll. Woohoo! Alltså jag är fett taggad på det. Men i alla fall, om vi ska gå tillbaka till mina husmorsknep. Det första jag brukar göra, alltså det här låter så sjukt, jag brukar skrapa min tunga. Det börjar man med för att få bort bakterierna som är på tungan. Så det ska jag göra nu. Så. Och sen, efter man skrapat sin tunga, så tar man en ingefärshot. Alltså jag är så otroligt less på ingefärshot. Alltså jag hatar ingefärshot. Jag frågade många av er på just Instagram efter knep som ni har, husmorsknep för att bli frisk. Och det var många som sa att jag skulle köpa just ingefära och skära själv. Men jag hittade faktiskt ingefärshot på en matbutik, så jag tänkte shit vad nice, jag slipper skära själv. Men börja med ingefärshoten. Alltså eftersmaken är den äckligaste. Sen är det så att jag brukar skrapa min tunga igen, men det tänker jag inte göra nu för det är äckligt. Men jag brukar ta en glöggkopp och hälla i lite askorbinsyra i den. Och sen brukar jag ha i lite vatten, ställa in den i mikron i 30 sekunder. Därefter har jag i någon juice eller någonting sånt där. Oftast använder jag apelsinjuice, men den är slut, så jag har tranbärsjuice nu som jag häller i. Och askorbinsyra är ju typ C-vitamin, och det är liksom jättebra när man är sjuk. Så nu ska jag ta den. Alltså det är så äckligt. Det är så starkt. Okej. Sen, alltså det här har jag gjort nu flera gånger och jag är så mycket piggare efter det här.
Nu skrapar jag min tunga igen. Efter jag skrapat min tunga sista gången så tar jag bara vanligt askorbinsyra igen på skeden. Nu ska vi se om vi kan få ut lite. Så. Så har jag lite på skeden så. Sen brukar jag lägga det upp och ner på tungan och försöka göra lite mer i svalget. Oh, shit. Så. Det där är mina rutiner för att bli frisk. Alltså, det här har jag gjort nu. Igår tror jag att jag gjorde det här typ. Jag vet inte hur många gånger jag gjorde det. Men alltså typ, ja men 10 gånger kanske. Men alltså jag har gjort jättemycket saker. Och det här är bara typ det standard jag brukar göra. Men jag kommer göra några fler nu för att försöka verkligen boosta mig att inte bli sjuk ikväll eller bli värre i halsen. För jag har problem med mina halsmandlar. Jag ska ta en kopp te, jag ska sminka mig eller börja sminka mig. Jag är även bjuden på middag på jobbet, så vi ska äta middag innan vi börjar köra igång. Men jag tycker helt enkelt att jag ska springa vid. Alltså grejen är att det är ju inte, jag kan ju inte säga vi ses om någon timme, för jag vaknar precis och jag ska snart åka till jobbet. Eller åka iväg. Så jag ska åka, gå och fixa mig. Alltså jag är så virrig. Alltså jag satt precis och tänkte på det här, vad tusan ska jag ha på mig, tänkte jag. Det är ju ändå nyår, jag borde ju pimpa upp mig lite. Och sen bara, nej, vill du veta vad, jag har hittat på en till fördel med att jobba just på nyår. Du har dina arbetskläder, du behöver inte tänka på vad du ska ha på dig. Alltså, det är jätteskönt. Nej då, men jag tänkte jag skulle göra någonting med mitt smink åtminstone. Alltså typ ta någon mer pampig ögonskugga. Undrar om jag ska ha guld eller silvertema. Jag har alltid silvertema, men jag funderar på guld bara för att jag kan. Men jag vet inte, för att jag är basic bitch och brukar alltid ta det jag är bra på. Nej då, jag måste verkligen sätta fart nu. Alltså jag är så långsam. Jag har suttit och sjungit i massa musik, druckit te och sen har jag hållit på och hoppat runt i mitt rum och dansat. För jag är fett tagg på det här. Men alltså... Vad ska man säga? Roligare än så här blir det inte. Jag satt upp mitt hår lite. Det är ofta sällan ni ser mig alltså ha uppsatt hår. Men jag lät min lugg vara ute lite så här. Lite fint. Sen har jag min jobbtröja på mig, så jag är inte så jäkla rolig. Men så, i alla fall. Nu är det dags att röra sig in mot stan. För jag har ett litet ärende innan jag ska dra till jobbet. Och jag är redan sen. Jag har redan missat min buss. För jag tog lite längre tid på mig än planerat. Men jag ska röra mig in till stan. Alltså nyår är en av de högtider som väldigt många ungdomar provar på att dricka för första gången. Och grejen är att jag har fått ett så starkt mammahjärta. Alltså jag vet inte vad som händer med mig, för jag blir så här, jag hör just nu hur det smäller lite här och var runt om i stan. Alltså, och grejen är så här att det här är absolut första gången jag firar nyår själv, utan familj, utan någon, utan traditioner, utan någonting. Det här är första gången jag gör det i hela mitt liv. Och jag brukar som sagt alltid vara uppe i min fjällstuga. Och nu går jag själv och det typ regnar. Jag är alltid van med snö. Men, och hör de här smällarna, jag har aldrig varit i en stor stad tidigare när det är nyår. Och jag blir rädd, alltså jag tänker så här, tänk om någon kommer till skada. Och det är många som har sagt nu att poliserna får lägga in typ ett extra kol i år, för att det är typ så här fett många som kan, ja men som kommer kanske hamna, råka illa ut, eller ja men folk som inte kan hantera smällare, eller att man inte tänker på hur farligt det är och riktar dem mot varandra. Alltså jag blir jättenervös. Jag tycker det här är skitjobbigt. Och sen så är det även många som, alltså det har ju varit, jag gjorde en video på rykten, jag tycker jag kan ta det på en gång. Jag gjorde en sån här video, svara på rykten. Och grejen var då att ett rykte löd att det var typ så här att jag dricker varje helg, eller att jag, ja men att jag har alkoholproblem. Och grejen är att det stämmer inte alls. Gud vad nära jag blev där, hallå där. Nej men vad heter det, det stämmer ju inte alls. Jag gör inte det. Jag kan, alltså jag vill inte säga att jag har haft ett alkoholproblem. Det har jag inte. Men jag konsumerade mycket, men jag kunde ju sluta. Det var inte så att jag var beroende av det och inte kunde sluta, utan jag kunde sluta när jag ville. Men det var inte det jag skulle säga. Jag minns inte vad jag skulle säga. Jo, men nu att det känns ganska bra. Alltså det är många som bara, men du frågar ju att folk dricker när du står som bartender. Nej, utan grejen är att jag, sure, jag delar ut alkohol. Jag säljer alkohol, ja, jag vet det. Men, the thing is, jag hjälper även folk att ha kul. Men jag kan även välja vem jag säljer till och vem jag inte säljer till. Så är det någon jag ser som är alldeles för påverkad, så kommer inte jag sälja till den. Dessutom är det någon som jag ser att den där håller på att bli dyngrak, då brukar jag ta vakterna.
vakterna får komma och ta ut den här. Jag gör det inte för att vara taskig. Jag känner mig lite svinig när man kastar ut någon från en klubb. Men jag gör det för ens egens bästa. Att den inte blir för påverkad och hinner ta sig hem innan det här klicken smäller till att man är alldeles för påverkad. För det är det att jag är så orolig för folk som kan fara illa. Jag har själv fart illa utav alkohol. Jag har själv varit där. Och alltså det är inte kul. Man är så utsatt. Man vet inte kanske vad som händer. Och det är det att jag har många av mina kompisar nu som... En polare till exempel i Stockholm. Lade upp på sin Snapchat tidigare idag. Det är två stycken i Stockholm. Som säger att de kommer köra runt med sina bilar ikväll. Och köra hem folk. Och det är inte så svart taxi. Utan de gör det för att vara snälla. De gör det för att vara generösa. De vill inte att någon ska råka illa ut genom att åka svart taxi. Eller någonting sånt där. För det finns ju många olika appar som man kan använda. För att få en billigare taxi än Taxi Stockholm eller någonting sånt där. Så alltså ta hand om er. Fy fan vad jag hatar det här. Usch. Jag tycker... Alltså jag går och skrattar för mig själv i Stadsparken i Uppsala. För grejen är så här, jag har mött nu otroligt många olika människor. Och de flesta har så här kappor, rockar, usch det smäller. Kappor, rockar, finkläder och fixat håret. Och så kommer jag här i min jobbhoodie. Jag tycker det är så kul. Och de går runt med systempåsar och jag går här med min... Jag tycker det är så jäkla kul. Sen, jag gjorde någonting, jag tror också varför jag garvade lite. Det är för att jag gjorde någonting precis som jag trodde att jag aldrig i mitt liv skulle våga göra. Och det är så att jag har haft min Snapchat sen jag gick i 7:an, 6:an. Så jag har antal människor på den Snapchaten. Och jag har rensat lite ibland, men inte många. Men jag tog precis en bild och skrev gott nytt år på engelska då. Och sen så tog jag och skickade det till alla på min Snapchat. Alltså jag skickade det till alla jag har på min Snapchat. Och jag kände såhär, jag bara, vad har jag gjort? Alltså vad har jag gett mig in på typ? Men jag kände såhär att de som inte svarar och är tråkiga, de tar jag bort. Men alltså fattar ni att jag skickade ett gott nytt år meddelande till allihopa. För jag fick ett gott nytt år meddelande från min gudfar precis. Och jag kände att han var länge sedan jag hörde ifrån. Och sen bara, jag kanske också ska göra ett gott nytt år meddelande. Och så skickar jag till alla, så jag tyckte det var fett kul. Ni borde också testa det. Eller jag kanske ska lägga upp det på Snapchat och be er göra det. För att ni ser ju det här dagen efter, eller vad man ska säga. Eller någonting. Shit vad jag känner att jag pratar mycket när jag är ute och går. Men som ni redan vet, för er som har följt med, ta Instagram, Snapchat, etc. Ni vet att jag har haft en väldigt jobbig tid under senaste tiden. Jag har varit mycket på sjukhus, jag har... Ja men en anhörig som är väldigt väldigt sjuk. Eller varit väldigt väldigt sjuk. Och jag tänker fortfarande inte berätta vem det är. Utan ni får acceptera att jag inte säger riktigt vem det är än. Men det är så att, som jag sa, det är första gången någonsin jag firar jul eller nyår helt helt själv i år. Och grejen är så att Ohana, jag som Disney-fan är, Ohana betyder familj. Familj betyder att ingen lämnas utanför. Den här personen ser jag som en väldigt stark anhörig till mig. Och jag anser att den inte alls ska behöva vara själv på nyår. Så jag har gjort en liten symbolisk grej. Jag har fixat plast champagneglas och en riktig champagneflaska. Jag har köpt en champagne. Alltså en champagneflaska. En champagneflaska som är gjord i champagne. Alltså det här. Alltså stället champagne. Så jag är på sjukan nu. Och ska åka upp till den personen. Det här var musik. Hallå! Så här kommer jag öppna många ikväll. Så ja! Den här momskakan. Det är bara symbolen liksom. Jag ska ju jobba så jag ska inte dricka. Vad är grannen då? Hon borde ju få. Vill du ha lite champagne? Men har du champagne? Jag har champagne med mig, vill du ha det? Det är ju nio år, det är klart vi fixar det. Känner jag livar upp stämningen här på sjukhuset, här har du. Åh, tack. Så, skål och gott nytt år på er då. Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska säga, utan jag är bara så jäkla glad. Tackar. Jag är bara så jäkla glad och så lycklig över att det här har gått vägen. För att det har varit liksom på hårnålar att min anhöriga skulle försvinna, att det inte skulle gå vägen. Och jag är så oerhört, oerhört glad över att det faktiskt gick vägen. Och alltså grejen är att nu att den är så pass frisk att vi till och med kan dricka skumpa. Det är liksom, det är ett plus i kanten. Nej då, men jag gjorde det mer symboliskt. Jag jobbar ju så jag kunde, jag tog en mun. Men det är liksom inte mer än så. Utan jag gjorde det lite mer symboliskt bara för att göra lite glad. Samt grannen på rummet.
fick också, och hon blev skitglad. Tyckte jag var jätterolig som kom med champagne. Och jag brukar inte gilla champagne. Och jag hade lätt kunnat dricka ett glas, två glas. Men jag bara, nej jag jobbar, jag får inte dricka någonting. Så jag gjorde inte det. Vilket jag är stolt över. Men alltså det är så att ha någon anhörig på det sätt som jag har. Som är väldigt, väldigt sjuk. Eller har varit väldigt, väldigt sjuk. Det tär liksom på en. Och det är liksom upp och ner. Jag skulle lika gärna kunna ha suttit där hela natten och bara gjort sällskap. Och alla, alltså, jag vet inte. Alltså, jag försöker ju bara göra alla glada. Och det är ofta så att jag prioriterar ju andras mående före mitt eget mående oftast. Och jag försöker prioritera mig själv. Men ibland går det inte riktigt det. Utan jag blir där ändå. Och det är ju så att jag... Det är så här, de behöver hjälp nu på jobbet. Och så jag bara, ja men självklart jag hoppar in. Men sen självklart, jag skulle vilja suttit där uppe. Och sen jag är över, klockan är nu 20:43 och jag skulle ha varit på jobbet 19:30. Så jag är över en timme sen, men de sa att det var okej. Men det är så här fortfarande att, jag vet inte, jag är en ja-människa, jag är inte en nej-människa. Och det är det, jag tänker fortsätta med det. Det är många som har frågat om nyårslöften, har jag några nyårslöften, vad ska jag göra? Och jag tänker göra en lista på saker jag vill göra det här året. Och det kan vara så här, exempel, jag har inte sagt att jag ska göra det, men så här, skriva en bok. Starta en blogg, starta en podcast. Ni förstår vad jag menar, att man gör några sådana där saker. Och jag tänkte typ ha ett mål att besöka 3 olika länder eller besöka 5 olika länder. Jag vet inte, jag reser ju rätt mycket. Så jag tror att jag kommer klara av 3 länder ganska fort. Men sen ändå så här, jag vill inte sätta för stor press på mig att jag måste resa. Men för er som har mig på Snapchat, har ni inte på Snapchat, lägg till mig där. För grejen är att jag är väldigt öppen där. Och jag berättar för er att typ i förrgår tror jag det var, att jag kommer boka ytterligare en flygresa. Eller jag kommer åka bort, jag kommer flyga, alltså jag kommer boka biljett bort. Men jag kommer inte boka en biljett hem. Och de resorna, alltså sist jag gjorde det så var jag ju borta i hur många månader var jag? 2-3 månader var jag borta. Så jag vet inte, men jag har gjort det, jag kanske bara borta en vecka. Men det ser jag så sjukt mycket fram emot. Och det här året, alltså jag bara känner hur bra det kommer bli. Alltså 2018 har varit mitt år. Alltså verkligen, det har varit mitt år. Förutom det här med sjukhuset och allting sånt där. Men det gick ju vägen, så jag har fortfarande haft turen med mig. Men jag är bara så jävla lycklig. Oj, för jag svor, det får man inte göra. Men alltså, jag är bara glad. Och det är så här, alla sjuksköterskorna när jag var uppe, de bara, gud vad kul att det kom förbi. De blir så glada. Och jag bara, ja. Nej, men nu ska jag äta middag på jobbet. Och sen ska vi jobba. Jag vet inte hur mycket jag kommer kunna filma. Men jag ska förhoppningsvis kunna filma lite åtminstone. Så. Ja, jag är på väg dit. Men när du är kaffepulver, då är det inte gjort det korrekt. Hur ska du bli frisk? Hallå? Ja, men jag är ju frisk. Jag pratade precis med min lilla mamma som är uppe i fjällstugan. Och alltså, jag vet inte, alltså det är klart det känns tomt att inte fira med familjen. Men alltså, det känns ändå så här att jag pratade med manager, gudmor och alla de här. Och de bara, fan Kattis, nu har du fått bonuspoängar, nu får du vuxenpoäng. Jag bara, tack. Nej men alltså, det känns ändå så här, så kul att jag får ihop min vardag. Alltså jag är så glad över att jag gjorde det här valet. Att åka utomlands, att ta bartenderutbildningen. Att jag men vågar ta steget utanför mitt comfort zone. Att... ja men göra det jag gör, för det var ju det att jag visste inte vad jag ville jobba med när jag tog studenten det här året. Alltså 2018 har varit mitt år. Och det var att jag valde ett jobb som jag älskade, så jag aldrig någonsin skulle behöva jobba i hela mitt liv, utan göra det jag tycker är kul. Men alltså det är så här, nu jobba med de människorna jag gör här är skitkul. Alltså alla olika jobb jag har haft det här året och liksom sprungit runt är skitkul. Alltså jag är verkligen glad över att jag testar så mycket. Och sen att jag har modet att våga säga upp mig när jag inte trivs. Men nu, skittrevligt, eller gud jag svär, men vi har jätteroligt. Vi har suttit i nattklubben och dukat upp långbord och käkat middag. Alltså det var så mysigt, lyssna på rolig musik, ha alla vad heter det, lamporna på. Alltså det är jättekul. Nu är det så att jag är ju på en nattklubb då vanligtvis man brukar sitta och dricka runt de här drinkborden som jag sitter just nu. Men grejen är ju att vi som jobbar innan vi alltså börjar, eller startar, liksom öppnar. För vi öppnar klockan 23 och klockan är nu 7 minuter i, vad blir det? 7 minuter till 10 klockan nu. Så det är lite mer än en timme kvar tills vi öppnar. Och då ligger några så här, ligger och sover på soffan och lite sånt där, bara för att vila upp sig för hela kvällen. Alltså det är det. Jag tycker det är så jäkla kul. Jag är så jäkla taggad på ikväll. Alltså yippie.
bara, vi behöver fan frukt. Ja, men jag trodde det, okej? Okay? Inte mitt fel att jag tänkte fel. Wow, så hate kameran. Det är för många kollar ju. Vi har fyra kollar. Klockan är nu 22.30 och vi håller på att rodda baren och allting sånt där. Och grejen är att jag är typ fett taggad. Det är jättemånga av mina kompisar som har hört av sig på Snapchat och bara, kör du baren idag? Och jag bara, ja! Och det ska bli fett kul. Alltså jag är så jäkla taggad. Men hör du min röst? Alltså jag börjar bli hes. Jag bara, nej! Jag får inte bli det. Så jag ska typ ta en kopp kaffe eller något te innan vi kör igång så min röst börjar komma igång igen. Ska vi ha sån där? Hej, hej! Så. Ketchup-bloggen! Ketchup! Är garderoben redo? Ja. Yes. Plocken redo? Nu kör vi! Jag är redo. Ja, men då, ingen undrar någonting, då kör vi. Your tag. Så fan. Gott nytt år. Gott nytt år. Det är live. Vart den går, vart den går. Jag har din rygg. Okej, då kör vi. Nu står jag lite så här i bakdörren eller vad man nu kan kalla det. Men grejen är så här att jag känner mig faktiskt väldigt stolt eller så. Det är många av er som uppskattar när jag tar med er till olika jobb. I och med att jag håller på med så många olika saker. Jag håller på med YouTuben, jag har stått i klädbutiken, jag har varit här, jag har varit i matbutiken. Så det är många av er som tycker det är kul att se liksom hur det är att jobba inom olika yrken. Och jag tänkte bara, alltså det här, jag kan göra en video om det här sen någon gång liksom där jag berättar alla detaljer. Men det är många som har frågat om bartenderiet liksom, och liksom klädsel och så. Och ofta stället att jobba på bestämmer själv vad du ska ha för kläder. Jag har min alltså jobbtröja på mig, jag har på vanliga jeans och sen skitjumpadojer. Barbladen, superviktig. Samt att ha handduken. Alltid skitviktigt att ha. Sen så klockan är nu, vi har öppnat, fast min bar är inte öppnat för jag står på nattklubben. Klockan är nu 23.05, så vi öppnar för 5 minuter sedan. Och nattklubben kommer öppna strax efter 12. Så ni förstår att om mindre än en timme så är det 2019. Alltså jag kan inte förstå det här. Och jag känner bara så här att allt slit jag gjort det här året är så jäkla grymt. Alltså fy fan vad bra jag är egentligen. Alltså jag muntrar upp mig själv nu. Men jag har sagt så här att från och med 2018, jag lämnar allt skit som har varit, lämnar jag bakom mig 2018. För nu siktar jag fram mot 2019. Och jag tror att vi kommer få en liten takeover här på vloggen när jag står och jobbar. Så det kommer bli skitkul, eller jättekul, jag ska sluta svära. Nu ska jag ut i nattklubben och start the work, eller vad man nu säger. Hej bloggen! Jag har aldrig gjort det här förut, jag måste säga någonting så här. Gott nytt år på er! Jag jobbar idag så att det blir inte så jättemycket firande. Det är vatten. Så att jag får inte göra så mycket. Kommer det bara? Anna, flossa! BJ-personalen på topp. BJ-personalen på topp. Vill du säga hej till bloggen? Hej! Hej bloggen! Rinken. God nytt år. Nej. Hur är det, chefen? Är du taggad på 2019? Ja, för fan! Helvete! Jättetaggad! Han vill bara smälla smällare. Är du taggad på att köra smällare? Vadå smällare? Vi ska inte köra. Nej. Men, hon kan filma. Jag kan köra upp också. Du vill. Man ska hoppa den så här. Och så äter man den! Utomhus. Och fyrverkerierna på plats. Alltså det är så kul. Jag är så taggad.
Och vi är klara. Ser du tomt där? Eller vi är nästan klara, du bara står och säger nej. Vi har slutat. Eller ja, vi har stängt. Så, alltså det har varit så mycket folk. Och grejen var att... så mycket folk. Vi hade jättemycket folk. Alltså, våran AC-grejen var ju typ att... det blev jättevarmt. Jag var på väg att säga skit, det får jag inte göra. Men alltså, det var jättevarmt att stå och jobba. Så det var aldrig en lugn stund, i princip. Efter två var det typ, började det lugna ner sig. Men alltså, det var hela tiden var det saker... ja. Och det var jättekul, i alla fall, tycker jag. Ja, någon fick göra rosa panta. Jag fick göra rosa panta! Tänkte jag var kul, men vi hade ingen grenadin. Va? Vi hade ju ingen grenadin, jag hittade inte grenadinen. Innan vi började, jag sa att jag lägger den här. Nej! Skojar du med mig? Ja, jag gjorde fel. Det var pinsamt. Pinsamt! Nej då, vi håller på att städa, vi håller på att fixa kassan. Du är duktig och jobbar, jag står och pratar med er. Nej då, men nu får vi se vad som händer. Vi håller på, vi ska hjälpa till i alla andra barer. Oh my god, ja, jag bör ju hjälpa till. Går det bra för dig? Ja, men jag får vända dig. Alltså jag tror jag aldrig varit så här slut efter ett jobbpass som jag är idag. Alltså det var så mycket. Hur hade du det i garderoben? Sjukt. Du hade sjukt mycket. Det fick ju vara inhoppare för er, va? Nej, jag sitter i bilen nu. Jag har lilla Jeppe är ganska påverkad. Så han ska få sova hos mig ikväll. För jag tycker så jäkla synd om han. För han är jättedyngrak. Så vi gulliga sommaren kör hem mig. Och vi ska även hämta Jeppe. Så vi är på väg mot centralen för att hämta. Vi har precis lämnat krogen. Alltså jag har nog aldrig varit så här lycklig av att sitta i en bil på väg hem. Hej bubbis! Jag är så trött, så less och min hals börjar låta så här. Jag ska göra mig en kopp te. Och gott nytt år på er! Alltså shit, det här känns så konstigt. Det är 2019! Eller hur? Va? Eller hur? Det är 2019, det känns sjukt. Nej, men jag hoppas att ni har tyckt att det har varit roligt att följa med. Och vill ni att jag ska göra flera videos, typ som är den där med, vad heter det, husmorsknep, samt att ni vill se liksom olika jobb jag testar på och så vidare, kommentera det jättegärna ner för. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni är direkt med i Glädjespelfamiljen. Följ med på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör just utanför Instagram, alltså utanför YouTube-rutan. Så då tycker jag att ni får ha en fortsatt underbar dag, så ses vi redan när vi ses. Och glöm nu inte, tills vi ses, var dig själv, älska dig själv alltid. Puss, love you, bye.